Disclosure och, om jag inte missminner mig nu, London Grammar. Help me lose my mind. Ja, jag måste memorera saker för att namnen får inte plats på raden på datan. Har du memorerat namn? Nu ljuger du. Mina fingrar luktar jättekonstigt. Vi lyssnar inte alls på varandra. Grammar, jag för mig att det är det. För jag vill alltid säga Graham, men för det står gram, men det är grammar tror jag. Mm. Ska inte du tråka ut någon med det där? Mina fingrar luktar medicin. Åh, gud. Eller det där. Isabella från Trollhättan är med nu och ska önska låt. Hej. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej Isabella. Hur är det? Hej. Det är bra, är det mer? Det är bra. Jo, du, det är Isabella, bra, förutom att mina fingrar luktar som en konstig medicin. Som, ja, som typ hostmedicin som man fick när man var liten. Precis. Mm. I alla fall, Trollhättan, är det Sveriges palmtätaste ort? Nej, du tänker på... Helsingborg. Nej. Men åh. Vad heter det stället med palmerna? Trollhättan. Nej, för Trelleborg! Trelleborg. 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 Hur är läget annars då? Jo, det är bra. Vad har du för planer denna lördag i Trollhättan som inte alls är samma sak som Trelleborg? Jag ska hålla mest. Vad sa du? Mest ta det lugnt, tror jag väl. Vi ska tapetsera i vårt vardagsrum, tror jag. Ja, trevligt. Tror du, vad är det för tapeter som ni har valt? Det, min mamma har ju valt en jättefin fototapet som vi ska ha så här, på ena långsidan med någon skog på så där, som hon eld och lågor över. Oj, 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 det låter så ju det... väldigt spännande. En skog på ena sidan. Så ser jag hur det blir. Ja, det blir, du låter kanske lite mer skeptisk då. Ja. Ja, okej, vi behöver inte lägga ut texten mer om det. Behöver inte, vi kan prata om ditt jobb istället. Ja, okej. För du jobbar ju som getmjölkerska på en getfarm. What? Ja. Hur? Det är ovanligt jobb. Ja, men visst är det. Ja. Det är de flesta blir förvånade när de får höra det. Men det låter roligt. Ja, det är jätteroligt och intressant. Och det är ingen dag är likadan den andra. Men hur har de det, getterna? Jo, de har det jättebra. De går där på sin lösdrift så de kan vara inne och ute när de vill och de har fri tillgång på mat. Och hur många de har är det? Sina kompisar där. Vi har väl ungefär 50 mjölkande getter och sen kanske 20 killingar som springer runt. Men då kan du få mjölkarm då? Nej, alltså jag mjölkar ju inte för hand. Sätter man på såna här grejer som man gör på kossor? Ja, precis. Mm. Är mjölken god? Har du smakat på mjölken? Faktiskt. Ja, det har jag. Jag är inte så jättestort fan av mjölk eftersom att jag är laktosintolerant. Mm. Jag kan dricka getmjölken. Ja. Och den är väldigt... Den är inte lika så gräddig som komjölk och inte lika så här tjock, utan den är lite lättare och lite fräschare, känns det. Jaha. Som. Jaha. Men då kan man ju äta chèvre och sånt med gott samvete. Ja. Vad kul! Ja, det ska faktiskt jag hem och äta. Du, jag har inte träffat så många getter i mitt liv, men de få jag har träffat har varit underbara. Det verkar vara väldigt härliga djur, tycker jag. Mm. Ja, de alltså är lite verkligen... så här bestämda och sura, men ändå på ett härligt sätt. Mm. Är de det? Ja, de kan vara otroligt envisa när de liksom sätter den sidan till. Ja. Och de har verkligen stora personligheter, men oftast om man... Är snäll mot dem så är de snäll mot dig. Får man gosa med dem? Ja, absolut. Oh, har du en favorit? Ja, min favorit heter Göran. Men det är en tjej, men hon heter Göran. Hon är nog typ 5 år och hon är den tamaste. Hon öppnar dörrar och skåp och allt möjligt. Och hon vill vara med hela tiden. Vad roligt! Och killingar är så gulliga. De är ju så söta. Ja, de är jättesöta. Har ni några killingar? Ja, just nu har jag en som jag är fostermamma åt, kan man väl säga. För hennes riktiga mamma har dött tyvärr. Nej. Så den får jag mata sig med nattflaska varje dag. Nej men gud, vilket drömjobb du har. Det här skulle jag vilja göra också. På riktigt, det här är ett drömjobb för mig. Ja. En lång listet av drömmar för mig. Alltså hela dagarna tillbringas med jätter. Och så får man ge dem nattflaska. Och hunddagiset också. Ja, kanske kan kombinera. Nej, jag tycker det låter som en dröm på. Men är du ledig nu i helgen eller ska du mjölka getter? Ja. Nej, den här helgen är jag ledig, så det är ju rätt så skönt. Det har varit en ganska lång jobbvecka. Okej. Okay. Ska du göra något annat än att tapetsera om då? Jag hoppas inte det faktiskt. Nej, bara slappa. Bara slappa och ta det lugnt.
faktiskt. Du, vilken låt ska vi lyssna på här tycker du? Halo med Beyoncé. Ja. Finns det någon du tillägnar den? Är det till ditt jättena? Ja, kan jag tillgänga den till Göran och den här gången. Göran får en låt i radion. Gulligt. Hon älskar P3. Och vi älskar Göran. Ja. Geten alltså. Du behövde säga. Ja, och det var jättekul att prata med dig Isabella. Hoppas att du får en skön och avslappnande helg. Ja, detsamma. Tack så mycket. Och mjölk inte ihjäl dig i framtiden. Okay. Jag älskar din trötta suck där Isabella. Du bara... Okej, vi lägger på nu då Isabella. Ha det bra. Hej. Hej då. Så det blir dåligt. Pinsamt. Isabella från Trollhättan önskade Halo och nu har ju vi den här fina grejen. Jag tar mig igen ifrån början. Scen 167. Tystnad. Tagning. Önska en låt du med. Gå in på sverigesradio.se/p3. Klicka dig till morgonpassets hemsida. Hitta formuläret som heter önska en låt. Fyll i det. Tryck på skicka. Klart. Det är det finaste och billigaste du kan ge till någon. Word. Word. Varsågod. Alltså, älskar det är jättebra. Kristoffer alltså satt ihop en trailer åt oss så att vi ska slippa tjata om det där i tid och otid. Med roliga ljud också. Ja, det, jag kan inte bli mer nöjd faktiskt. Kartellen och Alex med underklassmusik. Underklassmusik, minsann. Ja, vi bjuder på lite sån här nu då. Ja, omväxling från Aviciis överklassmusik. Överklassmusik, ja. Där vi bjuder på så mycket så vi måste faktiskt blanda upp det lite. Kulturöverklass kan man väl kalla. Kulturöverklass, ja. Jag tyckte den här trailern var väldigt bra. Jag blev på glatt humör av den. Jag gillar när man lägger till pianospel i olika saker som är liksom, ja, egentligen ingen riktig melodi utan bara någon som är glad på pianot. Den var glad. Fasiken vad vi har varit driftiga idag. Hur menar du? Fått men vi har gjorda? Vi har ju bockat av i stort sett allting på den här listan. Ja. Nej, inte allt. Men hälften, det är väl jättebra. Charlotte är ju inte här så vi kan göra. Nej, men det kan vi göra när vi är tillbaka igen. Nästa vecka. Vad var det mer då? Jag sydde ihop mig själv, Det bockade vi av. Det har vi bockat och sen av med ihop en gardin, ja, just det. Men det var någon som blev jätteprovocerad över att vi pratade om den där gardinen. Varför då? Det var någon som skulle, det var inte roligt. Det var dålig stämning. Första gången ni pratade om det. Ja, just det, det var någon. Ja, men nu följer vi ju upp det här. Vi har ju fått kritik för att vi inte följer upp. Då kan vi ju inte prata om det. Vi har gjort precis som vi ska. Sluta hacka på oss. men jag gillar ändå de här provocerade mejlen och sms'en som vi får. Där är så här, men nu får ni fan ta er för i helvete, bla bla bla. Men så avslutar ni alltid med så här, med vänliga hälsningar, Per, eller Sofia, eller Anders. Alltså det är så här, det är mycket så här, en lång harang om liksom hur irriterad man är över det vi gör, men sen avslutas det ändå med någon så här kram eller så här ching. Ja, så att det är folk som ändå gillar oss, menar du? Mm, de vill bara påtala att vi är tråkiga att lyssna på. Ja, men vi har ju våra... Har du läst det här från Svempa 42, eller? Yes, det var just det jag tänkte på. Vad skrev han då? Försöker lyssna på ert program, men det är så jävla jobbigt att lyssna på er. Bara grap, skrik och skratta hysteriskt. Så trött man blir. På morgonen ska det vara lugnt och mjukt att vakna till. Och varför? Kort varför? Ska Kontio kommentera allting på engelska? Hur jäkla B är inte det? Svampa 42. Well, let me tell you this. Svampa. It's our job, son. Vänta, jag ska också gapa och skrika lite. Så här är det, Svampa. Så här är det. Så här är det. Han är faktiskt engelsk man. Jag är engelskspråkig sen ursprungen av min födelseplats och därför blir det att många av mina saker vis-a-vis ergo är på engelska. Och för att, let us be honest, det är mycket häftigare. Och varför är vi högljudda och skrattar högt när det ska vara tyst och lugnt på morgonen? För att du lyssnar på fel kanal.
Det ligger hos dig, Svempa, inte hos oss. Men du är inte min. Klockan nu 11, hur jävla lugnt måste du ha? Fan, det kommer en sån här uppiggande låt på morgonen också. Ja, precis. Usch, har du jävligt lugnt nu, Svempa? Sorry, boy. Sorry, I didn't mean to hurt your feelings. Macklemore och... fan, det brukar ju vara Ryan Lewis. Står Ray Dalton här nu. Ja, jag måste få en bättre skylt. Wow, vilken koll. Bra. Ja, can't hold us. Det var inte meningen att låta så arg. Jo, det tror jag det var. Men det är ju en svårighet det här med. Man ser det på SVT Play så ser man också att du har alldeles röda ilska. Helig djurilska. Våran in-house hulken. Ja, för våran in-house hulken. Mm. You don't want to see her angry. Nej, det är inget kul. Men det är inte argt här, det är glatt för att det är lördag och allt är bra. Det är ingen fara. Ja, det är mysigt. Det är mysigt. Glatt. Supermysigt. Okay, och imorgon är vi tillbaks igen. Ja, det är vi. Ja, vi kommer aldrig bli av med oss. Läs. Imorgon ska vi ha mys. Söndag har poddjobb bestämt. Ja, vi kan köpa med en god mat. Vi kan liksom sitta och mysa. Imorgon, ja, det är just det jag bör säga. Imorgon är det myssöndag för alla. Mm. Alltså alla. Det är myskläder. Hela sändningen. Mm. Till och med ni som är så här, jag brukar gå upp och springa på morgonen. Nej, det gör du efter programmet. Under den här tiden, det är mys rakt igenom. Och god frukost. Ja. Ta med sånt att äta. Mm. Det är bra. Köpa någonting gott på vägen. Ja, intressant information ändå. Det här är P3 Sveriges Radio. Och vi älskar ny musik. Nu blir det Ekonytt.